Ska vi se. Okej, då är vi tillbaka. Vi är i Skåne igen. Ska fiska med flytringen. Helt vindstilla idag. Väldigt muligt, men det är för att solen ligger på och värmer upp. Så jag tror att det kommer att bli kanonväder idag. Så vi ska montera ihop här och parkera bilen. Och så ska vi ut. Se hur det ska gå idag. Känns hett idag, va? Känns jäkligt hett idag. Ja, det är som vanligt är förväntningarna skyhöga. Det är inte bra. Det är inte bra. Men det är inte så... Det är inte så lätt att ha något annat. Ja, det här är ju någonting som jag har längtat efter sedan förra året. När jag såg det här stället med båtrampen. Kan man paddla ut här runt. Och så har vi en fantastiskt fin vik där. Jag tror inte man ser någonting nu. Men jag kan kolla. Jag tror inte man ser något för det är för dimmigt. Det är bara en tjock vit dimma. Jag vet vad fint man ser botten här. Här har vi inte sett förut. Alltid blåst när jag har varit. Vi har här, ja, det går inte att se något här idag. Det går inte att se något, vi har stranden. Så jag kommer fiska här ute. Liten bit ut, inte för långt ut. Och sen är det ett rev där borta, men det syns inte nu, men vi ska kika på det sen. När solen kommer fram, för den kommer fram. Det är det som gör att det är dimmigt, för att det värmer upp. Nej, jag kan inte gå här och titta. Jag måste ut. Börja fiska. Kan inte hålla på och gå här och det. Så fint det, vet du. Jag vill gå ut på bryggan här, men vi har inte tid med det.
får slänga ihop grejerna här nu. Nu är det bara sista kvar. Sätt ihop spöna. Ja. Och i grejerna. Årar är på. Vi har ankare, flytväst, bommen där över. Och vi stora hoven idag. Simfötter och lite sittgrejer. Vi har våra lådor. Blandat, ekolod och grejer. Batterier, flugor. Mera kameror, spö. Nu. Så. Kamera 2 kallar vi den. Kamera 2. Tackla spön. Fan, jag är varm. Det är fan ingenting man bär runt på. Allt det här grejerna som jag har. Det kan jag lova er. Det är ingenting som man bär runt på. Så ska man i den här, de är hårda nu när det är kallt. Alltid lika spännande. Det är hårt. Det är kallt väder. Så. Det är lite rak i ryggen nu när jag ställer om den. Så. Så. Tror vi är på gång nu. Så går det att filma så eller? Gör det va? Och lite olika vinklar. Spännande. Den kan vi börja byta ut direkt. Frågan är om de kan inte ro när jag har den kameran där. Fan vilka förväntningar jag har idag. Det var det fiskalvan. Den dök. Där såg jag faktiskt en fisk. Här tror jag en bra sträcka att fiska av. 2 meters djup. Mycket sådana tångbälten här. Bara smyga fram här. Här är optimalt. Lite för långt på botten. Fiskar vi av kanten här på tångbältet.
Nej. Ska jag få döden där nu. Jaha. Det hoppats på en redan. Man får känna på det lite. Det är bara sand. Jag vill få lite tång igen. Lägger vi ut så fiskar vi över det. Det är perfekt. Nej, det blir byte av kör flytlina när jag kom fram till revet där borta. Det är 4 meter här nu. Lång tid var inte så lång tid. Kan fiska lite för djupt, men jag ville testa djupt också. Nu har jag fiskat grunt nu varje gång jag varit här, så nu vill jag komma ut lite. Så ska jag fiska inåt sen när vi kommer dit bort. Jag var beredd, för de hugger ju så jävla hårt havsöringen också. Det gäller att hålla grejerna. Det har vi lärt oss. Kan bli så att jag får gå in på land lite grann och värma upp fötterna lite. Det är inte omöjligt. Det är rätt kyligt i vattnet. Vad är det man grader i det vattnet? Det är 5,8 på ytan, så det borde vara väldigt, väldigt bra förutsättningar faktiskt. Men då är det ju längre in. Eftersom detta är på ytan. Nu börjar det bli grundare. Väldigt mycket grundare till och med. Jag skulle vilja säga att jag ska kastas åt det här hållet nu, för att nu är det 2 meter bara. Oj, vad fort det blir grönt. Det ser ju stekhett ut. Det ser ju precis stekhett ut. Till och med ska kasta ditåt. Det kanske är så att vi får byta spö. Jag tror det. Jag tror vi ska sätta på en kuppabasse. Nu börjar det bli jävligt grönt. Det är kuppabass. Lite mer lättkastat. Kommer solen med en kopparbass är ju perfekt här nu. Det har alltid varit perfekt i de här förhållandena. Den kastar mycket längre nu. Det blir någon som bryr sig om det. Oj, den här rullen och den linan och annat. Jag har inte på mina fingerskydd. Den har legat upprullad en tag, den här linan. Nej, det har den inte, för jag tog upp den i vintras. Nackdelen är att man blir blöt hela tiden. Nu när det är så här kallt så är inte det trevligt. Helvete vad fint det var. Helvete vad fint det var. Åh jävlar. Det var det. Bara på en sten. Då kör på grund. Det var en fisk innan fikat. Orange volleyboll. Den har ju funkat innan. Så why not? Sluta slå i vattnet. Tunga vet du.
helvete, jag driver. Jag driver ju inte jättemycket, men nej, vi får gå in på land. Värma fötterna lite. Hallå! Ja, du har inte känt något heller? Nej. Nej, det flod ut eller sjunkande vatten så brukar det aldrig ge någonting. Nej. I alla fall inte några mängder. Men här har det blivit sämre och sämre år från år. Alltså det är så? Ja visst. Det är ju en jätteskillnad med tiden. Jag har fiskat här i 50 år. Ja. Nej, det är en jätteskillnad. Då kunde man ta 10 på en dag. Ja. Idag är man glad om man får någon. Va? Ja. Vad gött att komma upp med fötterna i vattnet en stund. Nej, det är kallt. Ja, det är samma det. Försöka få till en fikapaus här. Det börjar bli lite bris. Det är bra, säger många. Ja. Nu är det så här att nu börjar hoppet släckas igen. Jag var så taggad som vanligt. Men liksom det är inte ens nära idag heller. Nu ska vi se, nu börjar vi komma ut här lite grann igen. Ja, jag tror 0,30 tafs är optimalt för havsöring. Känns lite så. Jag har tyvärr ingen 0,30 utan jag har 0,35 eller 0,25. Så det är väldigt ooptimalt. Gräs. Tyvärr för min del då. Det kan vara bra detta också att det börjar att fläkta upp lite. Det vet man ju faktiskt inte. Jag ska göra lite försök till här ute. Jag ska göra några försök till. Sen ska jag paddla bort faktiskt. Fortsätta där borta. Men när jag ska fiska på sandbotten så kör jag nog fan skjutbilen, tror jag. Ingen feeling alls här med handskarna. Ta med en handske i alla fall, tror jag. Jag kan ta in lina. Men nu får jag åka. Eller? Ja, det får jag göra. Så jag kan ta in en lina ordentligt. Det var det i botten också. Men jag tycker att jag ändå har bra vibbar fortfarande. Alltså förhållandena är fortfarande super. Alltså det är, jag tycker detta, jag gillar ju detta. Nu är de ju optimala med det här lilla vågskvalpet och inte driver för mycket. Nu kan det börja hugga. Nu får det börja hugga. Kom igen.
Fan, kan det vara så här jävla dött här igen? Så mycket vatten. Nästan en solfjäderform här då, får vi se. Kastar vi rätt in i vinden. Det är bra. Till och med dra ut lite linan till. Om vi slår i botten i motvind så kan vi göra det. Solfjäderform. Ja, nu är det inte bra. När man har den på vinden på högersidan. Bra kast här nu. Så blir det snabb handtvist. Och lite speed på den. Speed och småryck. Vad kan gå fel? Här är de inte i alla fall. Nej. Förmodligen inte där heller. Var det tugg, tror jag. Eller var det botten? Det kändes inte så där bonka utan det var mer kanske... Nej, det kan vara botten. Det kan vara botten. Men det var kul att få lite puls. En 10:e sekund. Nej, det måste vara botten. Det finns ingen fisk här. Nu vill vi gå och vara överoptimistiska. Vad är stenen där? Och ett litet riktmärke här. Nej, vi paddlar bort till där bort igenom. Vad roligt detta. Det är den här strålande solen som skulle komma där. Det har de inte sett. Det är så otroligt. Superotroligt. Flugan går ju helt rötet också. Fan. Vad är stenen? Där har de blåst in. Driver så jävligt. Nej. Det är ett jävla liv. Man kan inte säga att jag inte fiskar av stora områden i alla fall. För det gör jag eftersom jag håller mig flytande hela tiden. Nej, det är lätt att hålla sig för skratt nu. Nej, vi sitter en fisk. Det finns inte en fisk. Här är ju hur rätt som helst. Så. Det är att fötterna, jag tror fötterna blir mindre, alltså krymper när de blir kalla. Det är därför jag får skoskav. För jag känner hur mycket glatt det är i skorna nu mot vad det var förut. När de är precis iskalla. Fan, jag vill bara ut och fiska. Jag vill bara ut och kasta. Jag skulle vilja vada ut och kasta, men jag måste värma upp mina fötter. Jag måste gå. Så bara byta lite batterier där. Nej, jag tror vi får köra på. Tror vi får köra på bara, helt enkelt. Inte mycket att göra. Så tar vi ror. Vi kommer ut
Snabbt och lätt. Men alltså den här ska funka. Det finns ingen anledning att byta den här flugan. Det ser hur bra ut som helst i vattnet. Problemet är att det inte finns någon fisk. Problemet är inte flugan. Jag tror jag behöver ha den i det här mörker. Jag tror fan jag ska byta fluga. Jag tror fan jag ska byta fluga. Ja, det ska vi. Vi ska sätta på tung. Den är tung, men vi ska sätta på en 5 grams. Och sjunker som en sten. Sätter jag på en supertung. Det är supergrönt. Okej, här har vi en egenkomponerat recept. Vit med grönt hackel. En Fritz heter de. Fritz Nobler. Men jävlar vad grönt det var. Sätter på den tyngsta flugan jag har. Sjunker som en goddamn stone. Ja, vi får testa. Kommer att fastna i botten hela tiden. Helvete vad grönt det var. Kanske inte så grönt. Kanske bara är stora tångöar under botten. Fan vad långt bort jag paddlar nu. Så jag får vända. Fan jag får vända. Ja, det är grönt där borta vet du. Jävlar. Det är tång där vet du. Jävla massa tång här. Fan vad grönt det var. Jag visste jag skulle inte sätta på den tunga. Jag tar in den snabbare då. Det var här vid stenen som det var grönt. Jag tog på 7 ändå. 2,5 meter. Det är vi vana vid. Det är vi van vid. Helt otroligt detta. Helt otroligt detta. Det här verkar inte funka heller. Fy fan. Fan kan det bli så jävla dåligt. Hur i helvete kan inte ens hugga? Åh fy fan vad kallt. Ja, kämpar vi på här. In i det sista. Kom igen, slutspurten nu då. Nu är det mycket ålagräs här. Men det kanske är bra med sjunklina då. Jag vet att jag kommer få trassel i det här utlägget. Nu sluta blåsa och bara låta solen värma lite grann. Det kommer inte bli något idag. Det kommer bli ett bompass till. Helt jävla sanslöst. Helt otroligt. Inte en enda jävla fisk. Helt otroligt. Det är fan helt otroligt. Här var det livat. Här var det glatt. Här var det jävlar med livat och glatt.
tycker det är för kallt nu. Okej. Det var alltid från flytringsäventyret i Höganäs. Otroligt fint här nu. Titta här. Det är som att tvätta av linsen här lite. Otroligt fint. Nu är det väldigt lugnt här inne. Det var inte lika lugnt där ute. Men det börjar blåsa upp här nu. Men jag var lite för kall. Jag märker det att så här års och även om solen är framme så vid 4 så blir det väldigt kallt alltså. Så att ja. Trist när det inte blir någon fisk. Det är bara att ta nya tag. Som ni vet. Så vi syns snart igen. Tack för att titta.